Ja, hallå! Det här får man ju inte göra att man köper vej. Man får ju som inte ha... Då tar jag ett dåligt exempel. Så det är snart på video, Andrej. Vi ska hem till Jakob, vår vän, kollega. För han är på en villa. Och vi ska till Växel och hem toppan. Och det är helt enkelt en vlogg idag. Så som så det är bara bra filis här. Varmt, svettigt. Jag har i alla fall varmt som bara den. Kanske vi mitt i att... Ja, för att kanske äta en glass idag, man vet ju inte. Jag vet inte vad jag skulle känna på, för idag är det jättevarm väder. Vi kan ju kolla vad han är... Jakob ska göra, och jag... Vi kanske ska handla, för jag... Idag så ska jag på NSD:n födelsedagsfest. Och kanske jag och Jakob kommer för handla idag. Så kanske jag får följa med lite och se. Och... Så tror jag att jag skulle ha... Ni skulle hjälpa mig till komma upp till 300, för snart har vi uppe i 300. Vi är på 292 prenumeranter. Jag är tacksam för alla som har prenumererat. Men jag ska komma upp till 300, så det ska vara kul också det. För jag kan kanske inte lägga vidare så ofta. Men på grund av jobb och allt liksom det. Men jag försöker lägga så gott jag kan, så fort jag kan. Och jag tycker om det här, och det är roligt att se att folk som ser på. Men... Jag tror vi kör på, för jag ska måste lite så det ringa till den här killen och säga att det står fest 14 kilometer Munsala Sandvikvägen. Om en rätt väg, för här ska till Växel. Jag tänker Växel är ju helt olika ställen än Munsala. Så jag ska ringa den här killen och fråga ovan Jakob. Om man riktigt hundra på det här. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. Växel! Woo! Växel här. Det är nog ganska fina ställen faktiskt. Det finns faktiskt bra ställen här i Växel. Men det som är populärast i Järväxel är ju glasbruket. Tid finns jättefina fina ställen. Och så Tischers sand, ja. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. And I can't wait to get on the road again. Det brerar som en, jag vet inte vad. Jag hoppas ni hör mig. För att jag i alla fall kan säga att det här var en jättedålig väg. Oh shit, jag missar vägen. Ja, man måste hålla reda på kartan ibland också. Ja, jag ska fortsätta i rutten. Den här dagen har varit lite kaos nu. Jag ska vända om den. Snorra Sandvägen. Ja, men vi får rätt kanske vi vänder lite. Jag stängde av den här damen. Så vi chansar på det här. För ibland brukar hon det kartläsaren lite för att arbetar vart man inte vill. Så vi ska se om jag vet att Jakob gör. Kanske vi hittar det där trånga skor. Jag skulle inte vilja vara med i en lågan bil. Oj, det skulle nog inte vara roligt. Till exempel de här slowriderna. Det här Volvo är fan överallt. Ja, nu gör den annars stor. Så jag ska se något då. Jag tänker, jag ska se nog vilken väg går det här, för jag... Det är det ju. Jo, jag hittar. Jag känner nog igen det här stället. Jo, jag vet inte. Han tror att jag är blind. Han tror inte jag ser, vad heter det? Pojken. No. Då ska vi se vad han har att säga då. Men jag vet inte vad man ska som vända om. Vi kan se något då, om vi ska vända om. Och 21, vad är vad han är. Vi hittar... Slut till Växel, eller typ man vill, men det var inte så svårt, jag kommer till och med ihåg det istället, för konstigt nog så tror jag har varit där vid en sväng, jag tror det. Men nu har du väl varit i villan någon gång, tror jag? Alltså jag vet inte, men jag känner som att det ska kanske ha varit, men det måste vara väldigt, väldigt längsamt om det ska ha varit någonting, för det var ju det var mindre kanske. Men jag vet inte varför, men jag känner, jag tittade, men istället var det så, som sa, bekant alldeles, men jag vet inte.
Men vad har vi för plan idag? Vad tänker du att du skulle vilja göra? Ja, jag tycker vi kan fara ut och köra och så kan vi fara kanske ner till hamn eller någonting. Vad tycker du? Ja, det var ett tag. Vi kan kolla på ett annat glass kanske. Ja, kanske en glass skulle vara gott. Nej, varmt som var det. Ja. Vart ska vi få äta glass då? Ja, men ett så... Hours later. Ja. Rixin finns ju. Jag tänker nog att Rixin kan gå bra. Ja, men vi kan fan till Rixin. Det låter okej. Ja, det är ju ändå nära där så. Ja. Han är häftande glasgubbe med Rixin. Tycker du det? Ja, men liksom... Han, här med finnen som här med finnen som vet det. Han har mycket idéer, vet man, att han har kommit på de glasväggen med limsa och det ena. Det är sån idé. Jaha. Nej, han kan ju noll svenska, men, ja. Men det här jag talar svenska med han varenda gång och inte förstår han väl riktigt mycket, men ja. Han får så lov att förstå. Nej, men jag tror nog att han vet vad man säger liksom, men det är lite samma sak, vet du, är man inte van att svara tillbaka på svenska, ungefär som att vet du, då vi ska börja vet du, prata finska, vet du, flytande och bara stå och babbe. Var det sen i folk det där, då tänker du? Nej, det har inte varit då, jag var ju bort för fan, så jag har aldrig fått se idag till folket då. Ja, nu vet du det, ja, jag har varit bort lite det här, jag har skaffat nya lägenhet, så jag har hållit på, vet du, renoverat och lagt in ny grejer i den och där fixat upp. Och. Men jag börjar nu börjar jag vara inflyttat där och ha allting där i lägenheten, så nu börjar jag väl komma tillbaka till kanalen. Nu är vi fram då och yes. Här är det ju, är det som varför en av dem gör? Pärorna. Pärorna kanske, ja, ja. Jag är säkert där. Jag måste ta bromsen. Nu är vi som fram. Så, och vi ska till glass och... Det är min glass, jag tror jag ska ta min glass. Ja, han blir ju smält, ja. Bra, jag skulle ha papper. Jag är redo på tappan och jag tror vi kommer tillbaka om några minuter. Du vet, käka glass. Vi sitter här och äter glass. Han har käkat färdigt. Ja, min var god. Min håller på lite grann sönder, men jag fick fixa hålet, tror jag. Vet han att fixa hålet? Ja, jag fixar hålet. Så, i alla fall, det läcker inte mer, tror jag. Ja, då är det så att jag ger det tid att fixa ett hål istället för att bara äta upp det. Söka glassigt. Vad tror jag vill ha en del skoldäka? Ja, det här i alla fall så tänkte jag säga, skulle ni vilja se en podcast med mig och Jakob? Så like så vet jag kanske att det här, nej hur vet jag, har nog inte lyckats en gång framöver, men ja. Så. Kommer att göra en podcast och så ska ni liksom säga att få kommentera vad jag ska göra för podcast. Men att annars har jag en idé som jag skulle prata om i diskussion, så jag vet inte. Och jag tror att annars tycker jag är jätteintressant att diskutera, så jag tänker bara ge er tips eller namn om ni som kommer på något. Men om ni tycker i alla fall, hur som helst, ni tycker i alla fall det här, jag vill veta. Podcast, om ni tycker att det ska vara roligt. Skulle ni vilja att jag skulle lägga som en ljudfil. Så skulle visa det att ni kan höra på via hörluran till ni gör något annat. Eller tänker ni skulle ha video till att ta podcast och sitta som med och diskutera. Gilla, kommentera, i alla fall lägga en like om ni tycker jag skulle lägga en podcast. Så kanske jag vet att ja, okej. Okay. Så ser vi man vet att det får. Men ifall det sätter en like bara för att gilla videon. Ja, kanske en kommentar. Mest, om ni vill ha en podcast. Så ser vi på, man vet alltid framtiden. Podcast är jätteroligt att göra också.